allesammans och hjärtligt välkomna till Kökets middag. Idag ska jag bjuda på en riktig siciliansk klassiker, nämligen pasta alla norma. Pasta alla norma är en fulländad rätt med några av mina favoritråvaror, nämligen aubergine, vitlök och tomat. Sen ska jag toppa med en liten rolig råvara som kanske många inte har hört talas om. Jag kommer börja med tomatsåsen. Grunden i den här rätten är ju tomatsås. Och när jag gör tomatsås så använder jag mig av olivolja, en hel vitlök, hela Samarzano-tomater på burk för det är de godaste och sen lite färsk basilika som får koka med en stund. Jag tycker om att steka auberginen för sig så den får ordentligt med färg och får ligga där länge och liksom verkligen musta till sig och göra tomatsåsen vid sidan om. Men man kan ju också självklart för att spara tid steka auberginen och sen ha i tomaterna direkt utan att koka dem. Det går lika bra faktiskt, men det här är lite trevligare. Jag steker auberginen på medeltemperatur så den får gå länge och bli gyllenbrun. Om man har för hög temperatur så bränns den lätt och fastnar. Så den får gärna gå länge och stekas tills den blir mjuk och lite mosig. Nu ska vi blanda i den här superhärliga tomatsåsen här i. Så ska jag bara få koka ihop några minuter. Och sen ska vi blanda det med pastan. Nu måste jag smaka på såsen för den ser helt fantastisk ut. Och auberginen är helt så här mosig och sönderkokt och tomaten ser helt fantastisk ut. Mm! Så gott! Längtar tills det är klart. Fulländad så kommer jag avsluta med lite färsk basilika och det här. Vad är det här för någonting? Jo, det här är en ricotta salata. Det är en typ av lagrad ricottaost som produceras i södra Italien. Och det är supergott att riva på pasta alla norma och det är faktiskt enligt klassiska receptet. Kan vara lite klurig att hitta, men den är ju gjord på fårmjölk och liknar lite grann fetaost. Så om man inte hittar det här så kan man alltid använda sig av fetaost. Receptet hittar du på köket.se. Hej då!